Hej, hej, hej och god dag där ute i rymden. Det är gubben på stubben som är tillbaka och vill berätta lite om den tredje boken som heter Mot nya vyer. Den tredje boken i Öffle Böffle-serien. Han har tagit med sig illustrationerna från boken som ni kan se här i bildspelet. Men det är en liten speciell episod som han vill läsa upp härifrån boken. Då ska vi se så här, nu börjar jag att läsa. Vad är det som hörs där borta? Det låter som någon som är på väg att slåss, undrade Kalla Kanon. Ja, vi går dit och kollar, menar Pelle Pistol. Och vännerna tågade mot ljudet. Snart stod det klart att det var två Nottinghamsåkare som hade råkat i gräl om vems hästar och tillhörande kärra som var den bästa. Ja, men det syns där väl helt säkert att det är mina kusar och kärra som är den bästa. Så åkade de då ju så pekade med hela hallen. Alla sa mina hästar och kärra är överlägsna. Det är ihopflickade latrinekipage som du visar upp. Tremtorius avslutade med ett fackligt fnys och tömde ett helt stort el rakt ner i sitt gap. Hahaha, har du glömt att när din usla kärra fick axelbrott och du bönade bort mamma skulle hjälpa dig hem till Nottingham för reparation? Katträparen Kulle var rejält arg. Fratka och snor stod som ett moln minst en halv meter fram. Åskådarna backade för att inte bli träffade att katträparen Kulles fontäna hemskheter. Ja, men där finns väl bara ett sätt att säkerställa vilket manskap är bäst. Tremtorius var nu rejält uppe i varg och väldigt ilsken över att bli påmint om den förnedrande situationen med axelbrottet och att han var nödgad till att ta katträparen Kulles hjälp för att komma hem. Topp! Jag tar utmaningen. Katträparen Kulle, skrek katträparen Kulle tillbaka och viftade lite veligt med nävarna. Även han hade intagit en icke oansenlig mängd el. Den som kommer först efter att ha kört 3 varv runt turnerbanan vinner. Och så blev det. Här får vi lite extra underhållning med Öffle Böffle. Vi kanske kan gå till Vardhållen och spela på vinnaren. Ja, vi får väl se vem som är där med skryt i Pelle Pistol smekte kärleksfullt sina skjutvapen. Jag tycker att det verkar till att vara 2 hemska töntar som är i luven på varandra, anmärkte Kalle Kanon. Det kan sluta illa, och det gjorde det, men inte för kuskarna. Spektaklet hade också väckt det fina folkets uppmärksamhet uppe på tribunen. De var på väg att lämna marknadsplatsen, men nu vände de om för att se vad det hela skulle sluta med. Alla var tillbaka, bortsett från sheriffen och Nottingham som hade gått till austrädestältet för att lätta på sig. De båda kärrarna ställdes upp i änden längst borta från tribunen och väntade på startsignalen. Kungen reste sig upp med höger hand i höjd. Kungen lät armen sjunka som signal till de 2 kombatanterna att de skulle sätta fräs. Hästarna ryckte till och la manken till ordentligt eftersom kuskarna smällde med piskarna så det ven henover hästryckarna. Farten ökade hela tiden fram till den första vändningen. Jordklumpar blandade med småsten och grästuvor sprutade som en hagelby uppifrån hjulen. Oj, oj, oj då. Där höll det på att gå galet. Öffle Böffle så att Tremtorius kärra kom i svaj och for fram och tillbaka åt varje sida. Han var ganska nära haka i katträparens vagn, men som ett mirakel så fick han rättat upp på sin vagn igen. Och så fortsatte resan. Än så ledde den ena, än så ledde den andra. Åskådarna skrek upphetsade goda råd till den hästpiska som de hade satsat sina sudförvärvade slantar på. Andra svår ihållande när de såg att deras vagn hade kommit efter, och så växte det hela tiden fram till sista kurvan innan målet.
Där hände olyckan. Belastning på det yttre hjulet blev för mycket för kattdräparens kärra och nu var det hans tur till att få axelbrott. Hjulet fortsatte i rasande fart och avträddes tältet med den nödige sheriffen av Nottingham. Han blev fullständigt utslagen och förlorade medvetande. Hans tjänare ilade fram till det som var kvar av tältet och drog fram den olyckliga sheriffen. Han såg svårt tilltygad ut och luktade fruktansvärt illa. Nu var det ju uppenbart att Remdorius hade vunnit loppet. Han blev firad av alla som hade satsat på honom. Kattdräparen Kulle kröp försiktigt fram under vagnsvaket. Buffle var där och hjälpte ut honom. Du får ta dig till klosterbrödernas sjukstuga så kan de se om du har brutit någonting, försökte Buffle trösta honom. Så slutade denna festival i Nottingham. Det kom att berättas många eller mindre sanna anekdoter. Allan i dalen skrev en visa som föll människorna i smaken. Den blev en kär folkvisa och en kulturell klenod. Sheriffen av Nottingham återfick aldrig sitt fulla vett igen efter denna marknadsdag. Han fick tillbringa återstoden av sitt liv som ett vettlöst paket i klosterbrödernas hospice. Sheriffen i Nottingham var illa omtyckt för sin brutalitet och flera gånger hade man försökt att peta honom bort utan framgång. Men med skit ska skit bekämpas. Det var slut på denna lilla berättelse. Tack för mig.